stycken ute på griden här alltså. Ja, vi hoppas att han kan segla iväg här nu i ensam majestät i ledningen. Vi vill ha lite race här. Kör race över 10 varv alltså. Det är lagom där. Ja, rookies. Det är ju så. Man kör, racedistansen avgörs ju av vilken nivå man kör på. Det här är ju en nybörjare. 10 varv är lagom. 10 eller 200 ska det vara. Allt däremellan är fjantigt. Ja, man kan säga att under DRF här normalt sett så ligger vi där på 205-206 varv. Någon gång har vi varit uppe på 209-210. Riktigt bra kört det här av Magnus Berg. För Mats Backman, och på tredje har vi Andreas Wallenborg. Vi har gått nummer 9, Joakim Brunhed, för Tommy Olsén. Tommy Olsén tappar en placering till där. Ja, Linus Wikström är på 5:e, Olsén på 6:e. Längre ner i fältet har vi Perra Sandström på honom på 16:e plats. Andreas Öberg 17:e, Lars Andersson 18:e, Håkan Karlsson Tuklings 19:e, Tommy Lindqvist 20:e, Jens Jensen 21:a, Tony Moberg 22:a. Vad har vi Arne Anka då? Ja, han hamnar in rätt långt där. Han är på en 10:e plats. Det är bra. Jag vet. Ja, det måste ha ju kört också något våldsamt. Ska väl se när de kommer. Han har dragit isär fältet redan från början här. Det är en liten klunga där. Kan det vara 5:e, 6:e plats ungefär? Magnus Berg körde riktigt fint. Bra linjer. Och en Yamaha. För Mats Backman på en BMW och Andreas Wallenborg på en Honda. Ja, Backman är på här nu. Han äter upp det där avståndet. Det lilla försprång han fick i början där, det äter in här nu. Kör riktigt bra genom karusellen här nu. Det är alltså Arne Anka är med i slutet på den här. Ja, det är den klungan. Femte platsen här. Mats Backman jagar hårt för att inte släppa iväg Magnus Berg. Trångt nere mellan Dennis Jensen som får ge sig på kursen och hoppa lite grann. Sandström på väg i kapp med startnummer 20 Oskar Winberg, som är Oskar Winberg. Ja. Han hade 28 på skiten, men han som nummer 25. Jag känner igen hojen. Ja, jag tror det är pappas hoj det där. Jaha, det kanske var så. Han gick sönder då, vet du. Han fick ta pappas moppe. Byta moppe. Det är ju en rätt rolig hoj han har, Mats Winberg. Han har en sån här gammal Harris Suzuki som körde Endurance med i många år. Hur går det för Kristiansson här då? Är det någon förbättring? Se om vi får någon förbättring på hans tid här. Det är... Ja, 1.52.0. Åh jäklar! Han drar 2 sekunder igen eller? Ja, helt fantastiskt. Ja. För er som står där hemma och funderar på om det är lönt att börja tävla. Ja, det är det. Det finns inte mycket som är bättre träning än att tävla. Hur mycket har han dragit av idag? 5 sekunder eller? Jag tror han började på 1.57 i morse. Ja, visst. Och nu är han nere på 1.52. Ja. Det är ju en rookie-resa som heter duga, det kan man ju säga. Fasen när han håller på det här viset så är han ju ner på 1.31 imorgon. Och där kommer en attack på... ska se vem var det? Ja, det var Arne Andersson som fick ge sig där, va? Det kanske det var. Tycker det ser ut så. Ja, vi leder han igenom depåsvängen. Ja, Mats Backman, han har inte gett upp det där. Så. Nej, absolut inte. Skiljer en halv sekund på dem ungefär. Britt isär lite nu här. Där kommer Arne och gör en liten tafatt attack där. Det är sådär att det kan han låta bli, för han bara förlorar på det. Tommy Olsén tappade en placering till 7:e. Nej, det är inte bra. Han får bita i lite. Kjell Borne. Karlsson Tuklings och Per Sandström. Oskar Winberg har tappat ett par placeringar här och Magnus Nilsson har också tappat ett par. Oj, det var det knöjt. Gick det riktigt sakta genom svängen här. Mikael Johansson och Jimmy Kvarnström som har en liten batalj längre ner i fältet. Kristiansson har en bra fight här nu. Han hänger nu på sista andra. Vem är det som han jagar här nu? Ska se. Det är alltså nummer 24. nummer 94.
4. Det är Håkan Anderberg. Håkan Anderberg. Det är en bra fight. 32 plats här. Kul, kul. 1.52, kör en ganska stadigt. Perfekt ju. Ja, riktigt roligt att se. Och då har vi någon som har fått problem med sin hoj här. En grön hoj med gräsfläckar. Gräsfärgad, ja. Fått något mekaniskt problem tydligen. På väg in i depå. På ett föredömligt sätt måste jag säga. Visar tydligt att han vill. Sedan Magnus Berg på väg genom depåkurvan här nu med Mats Backman precis bakom. Jag tror det där kommer bli en hård batalj in över sista varvet här. Ja, perfekt. Det är även kamp om fjärdeplatsen här. Ja. Och det är mellan startnummer 9 Linus Wikström och Joakim Runhed och nummer 69 Linus Wikström. Var det Arne Anka på gång där uppe igen nu uppåt eller? Ja, han har tagit en placering uppe på 9:e här. Ja, han dök förbi på innan där i södra också nu. Så har placering. Så det var så att Olsén tappat en placering. Ja, men Olsén måste ju komma igång med det nu. Nu måste han ju släppa sargen. Det går ju inte det här. Och vakna lite. Ser vi varvtiden här så har vi bästa varvtid i racet 1.38,938 på Mats Backman. Arne Anka är på gång där nu. Han bromsar sent som fan i slutet av rakan och på väg i kamp på Olsén. Ja, Olsén får nog passa sig här. Han hade inte mycket att ge på där. Det skilde 2 sekunder på de förra passeringarna här. Men Kristiansson här, nu får han ju bita i lite. Det här går ju inte detta. Nej, får inte bli avvägd. Nej. Ja, han håller sin placering. Jag kan gissa med att det här blir en 52 igen här nu. Ja, Nu har han har kört många varv idag. 52,057. Ja, det är bra. Det är jämnt och bra. Det, är ju liksom, det känns ju inte som att man kan kasta sig nästa sväng då. Det är ju så, man kan ju Ja, nu har vi haft omkastning i toppen och Backman är förbi. Backman är förbi. På väg in i karusellen här så kommer det en attack från Magnus Berg. Det gör det inte. Nej, Backman har ju stått i ledningen här när vi missar det här. Backman i ledning alltså för Magnus Berg. Och kört på varv 6. Därefter Andreas Wallenborg lite isolerad. Följt av nummer 69 Linus Wikström. Och därefter Joakim Runhed, Tobias Stenholm. Arne Anka har fått upp tempot där nu. Kolla tiden där jämfört med... Han sätter sin bästa varvtid, 1.39, 8.95. Och har tagit in 9/10 det här senaste varvet. Riktigt bra kört av Arne Anka. Ja, Olsén får akta sig nu. Nu har han fått känning på han här, vet du. Det är lite roligt det där med Arne, för han kör ju Yamaha 09 till vardags. Men det har varit lite strul med den och då har han lånat Patrik Bergmans Kawasaki Endurance-hoj. Ja, och kör fortare på den. Ja, han åker fortare på en lånad hoj än man gör på sin egen. Ja, men jag tror i hans fall så tror jag att det känns liksom lättare på något vis med en hoj som som ser ut som ett taj på bollen från början. Det är någon spärr som släpper där på något vis. Det är någon attack här från Magnus Berg. Han är 30 bakhjulet på Mats Backman uppe i Hansen-kurvan. Vi har backat 6 varv, 7 varv nästa gång. Ja, de här två har blivit solitär. De har ökat tempot här nu och trycker på lite hårdare här nu. Ligger har kört 39 misstänker jag, va? Ja, det har gått 38,49 som bäst det här racet. Det är bra. Mats Backman förra varvet. Det är bra. Jag sa det går 38-tid om du ska vinna det här racet. Det är ju så, toppen i den här klassen hade inte gjort bort sig i Superbike. De hade inte varit sist. Nej. Det kanske är dags att kliva upp en nivå då. Ja. Andreas Wallenborg från 3:e, Linus Wikström 4:e, Joakim Runhed 5:a, Tobias Stenholm 6:a, Dennis Jensen 7:a. Och då har vi Tommy Olsén, Arne Andersson 9:a precis bakom. Skiljer en sekund på dem. Så bra de här killarna nu. Ja. Oj, vilken satsning! Omkörning utav 64. Ja, vi ska se. Håkan Karlsson Turqvist tog sig förbi både Perra Sandström och Kjell Bornemo. Det är en sån här, det är som du sa. Jag skiter i bromsar, det gick bra ändå. Ja, perfekt. Och i bottenstriden så är det fortfarande Anderberg före Kristiansson, tror jag. Stämmer det? Ja, vi får ha koll här på dem. De är
varvade. Ja, Kristiansson är på Hansen raka, går in i Hansen här nu. Ja, de är på väg i kapp en gubbe där. Ja, det är Hans Karlsson tror jag det är faktiskt. Han måste ha fått något problem med sin hoj. Jag kände det kan vara där liksom. Lite. Han är på väg i kapp honom, Hans Karlsson från Kungälv. En gammal volleybollkompis till mig, jag har känt honom i rätt många år här nu. Så. Jag kan vara med Hans Karlsson, jag kan känna det där. Jag fick ett släpp sen. Nej, det var inte det, jag kurra i magen. Och här är vi ledarna. Och det är trångt mellan depåmuren och Mats Backman. Magnus Berg är precis uppe vid bakhjulet på honom. Han tar höjd i södra kurvan. Så ska vi se om vi får varvningarna ställer till någonting eller det går bra här på rakan. Det är trångt mellan dem, han åker 39 tider. Både Backman och Magnus Berg. Det är ett tätt race mellan Mats Backman i ledning för Magnus Berg alltså. Sandström har fått upp tempot, han hänger på där nu. Ja, tog placeringen, han körde upp Kjell faktiskt. Kjell Bornemo. Han släpper inte nummer 64 där. Det var Kjell Bornemo. Jag har gjort något lite misstag här och tappat ett par placeringar. Gullan Bornemark. Nu ska vi se, vart har vi ledarna nu då? Borde komma här inom 40 sekunder ungefär. Då är de uppe i... Nu är det varvningar på gång in i Oporkurvan. Det är lite trångt det där och det ställer till lite i racet. Då kommer ska vi se, kommer det en attack här nu från Anders Kristiansson i karusellen? Är det de? Nej, det är inte på hans baken. Han har tappat lite där. Han tappar lite. Ledarna går igenom Hansen nu. Och Kristiansson går in i hans... Ja. Så är det. Men de har tagit... Han har faktiskt tagit en placering där. Han har tagit en placering här nu. Han har tagit Hans Karlsson där. Ja, måste vi se på varvtiden här om man kan ha... Man hetsat sig lite. Ja. 1.51,139 på senaste varvet och där passerar Magnus Berg i ledning för Mats Backman. Magnus Berg alltså tagit sig förbi där. Där kommer Anders Kristiansson. Ska vi se vad han i bottenstriden där har han tagit sig förbi Hans Karlsson, både han och Håkan Anderberg och 1.50,5. Tjenare! Han har kappat 7 sekunder på personbästa idag. Ja. Jag får anses vara något av dagens prestation. Kan vi få en 40-tid? Kan vi få en 40-tid? Ja. Har vi ledarna i slutet på rakan någonstans borde de vara? Ja, de är på in på gamla Stockholm va? De har 1.08 kvar hit, då är de på väg in i GP nu. Och det är nog Mats Backman som är först där va? Ja. Och han har tagit tillbaka. Och det är trångt mellan starten med 61 Andreas Öberg och Tommy Lindqvist här i depåkurvan. Ser du på rakan? Ledarna är i depåkurvan alldeles strax. Nej, krig ner mot Hansen bakom. De är slipstreaming. Bromsrall ner mot Hansen. Det är Mats Backman som är ledig, men jag måste riktigt sent in i Hansen. Ja, har vi märkt det? Det är fel. Vi har fel gubbar där. Det såg ut och gick. Nej, det har vi Backman. Nu är inne i Hansen nu. Nu är det varvning in i karusellen. De inte blir upphängda. Flyger förbi på yttern och det var nog Magnus Berg som tjänade lite. Ja, Backman blir lite upphängd där. Han får fler tillfällen. Vi har kört 9 varv så det är målflagg här nu. Nästa gång de kommer. Och här har vi Magnus Berg för Mats Backman på en andra plats. Och på tredje plats ska det bli Andreas Wallenborg här inom en liten stund. Det är varvade förare emellan. Här kommer Andreas på en tredje plats för Andreas Wallenborg. Och här är det hård fight in i sista kurvan. På fjärde plats. Oj, där släpper du kvar. Och det är nummer 9 Joakim Runhed på en femte. Tobias Stenholm 6, Dennis Jensen 7. På 8:e Tommy Olsén, 9:e Arne Andersson, 10:e Daniel Renman, 11:e Johan Williamson. Och här har vi fight in emot karusellen. Här kommer Stefan Sandström in i tvåsvängen. Men vi har en hård fight genom karusellen. Ska vi se om det blir en attack här nu. Jag har inte koll på vilka det är. De kommer in brett in i slutet här. Nej, det var Kjell Bornemo. Han körde väldigt defensivt. Han öppnar upp. Andreas Öberg, det blir fight över mållinjen mellan